Om jag måste sätta en titel så hade jag satt skrivit trollkarl. Eller trollkonstnär. Jag får in allting där. Men det är klart att jag är alltid det andra med. För jag har hållit på så länge. Så man vill ju utvecklas och pröva nya saker. Men lusten är ju viktigast. Liksom. Att man har roligt med det man håller på med. Och då blir det att man testar nya grejer. Om man börjar tidigt. Första gången jag uppträdde på Liseberg. När jag var 11 år. Var jag viktigaste milstolpen nästan. Det var ett före och ett innan. Och sen så var det ett efter. Och däremellan var det en entré. Det var som att gå från det normala in i en annan värld. Total uppfattning om att man är närvarande. Alltså, det var som att det kändes utanpå huden, tror jag. Och att det var en annan värld, va? Men i trolleri så är ju det från början redan en historia skriven. För man läser trolleriböcker, man studerar nummer. Det finns klassiska nummer, bägarspelet, kinesiska ringspel och så vidare. Men så jag har alltid varit en del av en historia. Jag kan ju trolla när som helst liksom. Och jag kan göra det. Men man vill ju liksom hitta en anledning. Eller man vill hitta något som är mer. Liksom. Så att det blir viktigt. Gräv där du står var en bra devis. Och så började jag göra egna föreställningar. Som var det jag hade drömt om. Och då var det första var ju bara 6 föreställningar på Café Plankan. Men det var ju min show. Och Ingmar Glanzelius kom ju dit och recensera. Ingmar Glanzelius. Det var ju fantastiskt. Och arbetet var där och GT och GP. Det var grymt. Egen show en timme. Och de tog mig på allvar. Oj, så är det nog att börja. Men det är ljud. Liksom panik eller något. Nej, jag vet inte. Det är väl någon inre lust bara att det måste hända något. För jag dör annars. Så börjar man slå på allt man har. Alla grytlock eller... Nej, det har jag inte. Det hade Robert Broberg. Nej, men jag går in och jag sätter igång. Liksom. Men det kan vara vad som helst, tror jag. En viskning eller ett löv eller... Trolleri, det kan vara en bild av någonting. Bild är det nog ofta. På scenen, så kan, i scenens värld, så kan man ju göra saker som man kan göra i den vanliga världen. Liksom. Och det är väl det som kanske man tar chansen när man är där på scenen att poängtera någonting eller accentuera någonting eller sätta fingret på något eller... Eller om man hittar en våg som man får vara i så bara stå kvar liksom, så länge den varar. Eller förläng det liksom. Men det är inget som man kan ta för givet eller våga ta för givet. Och det är därför jag inte riktigt kan eller vågar eller vill kunna veta svaret exakt på vad det är. Jag bara längtar efter att få komma tillbaka dit. Jag blir väldigt glad när man får uppskattning att folk har sett det man gör. Liksom. Att få ett erkännande är ju fantastiskt fint. Alltså. Och att få liksom, ett stipendium är en uppmuntran att man... Det var inte helt fjävligt i alla fall så, va? Men jag menar, jag är ju stolt ändå. Men jag blir väldigt glad.